Yuslin, Joy, Johan, Gin, participating. Any representative? Ja du, och jag vet inte vad det är för någonting. Men stort jättegrattis. Alltså. 75 år av fantastiska minnen och du är långt ifrån klar. Och ditt 75:e år blir ditt mest äventyrliga än, fyllt med nya upptäckter och glädjeämnen. Du är en levande legend och vi är tacksamma för att få dela denna resa med dig. Grattis Åke på din dag från Marielle och Ashley med familjen. Och Linda. Gratis på din 75-årsdagen och hoppas du har en trevlig och rolig dag. Tack för inbjudan. Det är okej. Det där hjälper till vår familj. Jag hoppas din födelsedag är fylld av glädje och hälsningar. Ekblom familj. Du har läst min ljusningar. Ja, okej. Ja. Jag kan säga att okej är hjärtat och Angel i vår familj. Hoppas att du har glädje ikväll och sprider kärlek till alla. Tack så mycket. Dagen Oklahoma yung taog bibig di Pilipinas na. Grattis på födelsedagen och många år till. Happy birthday, okay. I hope you have more birthdays in the years to come. I wish you a good health and more love to your wife. Good health and God bless you always. Thank you for inviting us.
episode niya, may itifem o kung sa Piensa dai ufficiale fatti di due boss perché scuola di profila gratis studio. Halo. Okay. Kisha na barandra por shubukila o ha? Monga or. Di Ritika Banner. From Team 14. So you get me okay but Sparta de Pusan. So you were the most then. So therefore kami po so, nana ba 15 on day so pusa lang Sparta din nung meeting sa district at so I said anar ati bare cheese yet smell o ati halin din ati ko ubar sumes bikin pizza mes doy ati smell o chicken doy sumes sama o yet smell manito. That's the meaning for friendship. Yeah, Rati, oh, meaning here, il video muna, so the whole thing na mag-open na, lumandin na, muna, mag-mura isa. No, go now. Happy birthday. Do you want it? Do fit? Same here. Do fit nugra dance ka krunor so do kan siya pa ihel dai mong dance ka Alright, so practice.